Sänka width och height. Öka. 5, 4, 3, 2, 1. Vänta, måste de dö med sekunders mellanrum eller hur är det? Så han tror. Jag får en bra, men skitsamma, jag kan ta en nu. Du får inte add den, jag tar 7. Därför har det ingen betydelse, så skulle det vara gött om Kyra dog ännu snabbare. Ute nu. Sen när hon har kommit ner. Det är någon som du spelar med i morgon. Ja, jag börjar. In. Och innan också. Jag tar inte av Signe så fort jag kan ha. Mm. Eller vänta, spring bort med Signe du. Jag ska pröva en sak. Spring inte in i de här lila cirklarna. Add här nere. Ja, jag räcker taska här igen. SR Speedy. Får vi in den här? Kicka adden också. Ligger silent. Ja, men då kan vi baita den. Det är ju skönt. Vad är utsynning i tiden då? Ragman som 4. Och så försöker hon inte stå alldeles för långt bort. Soka den här bara först, soka den här först. Kommer shield nu. Nåhä? Fan hände. Jag kommer pulla ett skri här. Jag tar inte. Så vi vill ha då. In i den här. In. Chilla lite. Bara... Vi tar shirtsen nära här då. Ja, ta de här gamla även. I spel. Soaks. Ska jag ut den här också? Soka denna, soka denna. Lägger den bredvid bossen, flyttar fram bossen lite. Flyttar som två ska nu. Så danki, danki, danki. Kan vi lägga den nästa mellan de två eller? Ja, lite längre ut, det borde gå. In i den här. Jag tar inte av dig, Pontus Fons menar att få lite av. Ja, jag har bara en stack, det är inte. Nej.
Ja, men då, jag kan ta honom. Lägg nästa till vänster där. Ni kan flytta ut lite bara. Och lägger ner dropparna där. Du behöver inte gå in liksom. Jag springer iväg med bomben sen. Med kyl nu. Bara lägga fragments. Kommer en kyl till. Du, spring inte mot Vader med den alltså. Jag behöver ingen. Vad är det med fragments? Här. Det är gul. Då ska vi in i den här också, så får vi spela rätt så snabbt. Spela snabbt, så är jag. 4 sekunder. Hart nog. 3 sekunder, 2 sekunder. Vi har rest i Funky. Ja, resa Funky. Ja. Lägg nästa bredvid blå på fragment som kommer komma annan. Bredvid blå? Ja, där är det. Bredvid blå, ja. Poppa dig. Eller om vi kanske kan soka nu. Vi soka. Gå ut den här också, så håller vi i kanten. Han var det då? Fantar du Pontus? Ja. Gud. Dansa. Kan vi soka den här eller? Ja, kan vi. Ice blaster, någonting. Soka bomb där och gå in på bossen när den så. Inte annars. Nästa fragment fortsätter på hög till höger om bossen. Nej, i nästa sida. In först. Flytta den lite till Pontus. Vi soaks nu. Tills att vi har någon i alla. Kommer shield nu också. Stå kvar med bomben här. I shielden. Fick jag stå där. Kommer en shield till honom. Inte soka. Har vi soaks eller? Framåt nu. Går och potta igen. Fontan igen, tomtan igen. Inte upp på en. Nej, jag fick inte så. Fan också. In i den här. In. Ja, du kan tomtan ut Pontus. Du fick aldrig den. Nej. Flytta ut tomtan. Eller nej, fan shield. Men... vi tar kör, kör vi bossen. Vi bossen. Ja, höger om bossen, höger om bossen. Låter dig hålla en lite extra så punga ut lite damage. Offra dig. Kom igen nu. Den här också. Jag har gjort det. Well done. Skulle inte jag kunna få levt där på slutet? Ja, du förtjänar det, Norge. Fy fan. Oj, boots. Visst. Jag har soulstone i alla fall. Jag tänker att du får loot i det här spelet. Jag fick inte heller Pontus.